Välkomna hit till SNS. Trevligt att se så många på plats här idag. Det är ju onekligen ett viktigt och spännande tema som vi har för dagens seminarium. Mitt namn är Stefan Sandström. Jag är forskningsledare här vid SNS. Jo, temat idag är ju migration, och då inte bara det som kretsar kring Sverige utan migration mer på ett globalt plan. Bakgrunden är den att vi hösten 2017 startade ett treårigt projekt som vi har kallat Lärdomar om integration. Men vi tyckte då att det projektet borde kompletteras med ett lite bredare perspektiv och göra en bredare genomgång av vad som på global nivå orsakar migration och vilka effekter det får. Och då både titta på ekonomisk migration och på flyktingmigration. Och vi kom då överens med Joakim Ruist att göra en sån här bred översikt av området. Och Joakim har i sitt skrivande i huvudsak koncentrerat sig på migrationen från fattigare länder till länder i västvärlden. Och i huvudsak också på konsekvenserna i mottagarländerna. Men han kommer nog in på några saker som berör också utvandrarländerna. Men idag har vi då glädjen att ha Joakim här för att presentera resultatet av det här projektet. Och det är i form av boken Global migration, orsaker och konsekvenser. Joakim är nationalekonom från Göteborgs universitet och har under ett antal år forskat kring migration och integrationsfrågor. Och för lite drygt ett år sedan presenterade han en studie för ESO. Det gjorde han här på plats i höstas. Som en extra omgång på det. Och den handlar ju då om flyktingar och etablering på arbetsmarknaden. Och var i huvudsak inriktad på Sverige då. Han refererar till den studien i den här boken. Men har, som jag har nämnt, ett mycket bredare anslag här. Vi har också med oss tre mycket kvalificerade kommentatorer. Men jag överlåter här till dagens moderator att presentera och introducera er. Men innan jag lämnar över ordet till Åsa Julin som är moderator, så en uppmaning. Skriv gärna på sociala medier och använd då hashtaggen SNS-kunskap. Så Åsa, dags för dig att ta över. Hej allesammans, jag heter alltså Åsa Julin och jag ska moderera dagens samtal. Jag är journalist, återkommande moderator här på SNS. Har jobbat mycket med politik, samhällsfrågor och ekonomi och var även med i projektet Lärdomar om integration som Stefan nämnde precis. Ja, det är fullsatt här idag och det är jättekul. Vi kommer att lämna utrymme för många frågor, så jag hoppas att ni vill delta. Då är det viktigt att vänta på en mikrofon och att ni presenterar er. Det skulle vi uppskatta. Och med oss då så har vi tre kommentatorer. Det är Annika Sundén, analysdirektör på Arbetsförmedlingen. Annika Areskog, chef för EU-kommissionens representation i Sverige. Och Ulf Kristersson, partiledare Moderaterna, som är på ingång. Så, vi börjar nu med en varm applåd. Välkomna Joakim Ruist. Välkommen. Hej alla och tack för att ni är här. I den här boken försöker jag sammanfatta ett kunskapsläge, eller många kunskapslägen, och det är ingen lätt uppgift. För det är så med migrationsforskning som det är med nästan all samhällsvetenskaplig forskning, men kanske ännu mer med migrationsforskning, att den har nästan aldrig några säkra svar. Det finns forskningsmetodologiska utmaningar när man ska försöka mäta konsekvenser av migration som är så pass svåra att vi kommer aldrig över dem perfekt. Utan vad vi har är ett forskningsfält fullt av mer eller mindre, men aldrig perfekt, trovärdiga studier. Och exakt vad som är mer trovärdigt och vad som är mindre trovärdigt, det beror ju lite på vem man frågar. Så att skriva en sån här bok, det blir av nödvändighet subjektivt. Hade någon annan skrivit den hade det stått delvis andra saker i den. Jag försöker hantera det här så respektfullt jag kan genom att försöka vara tydlig med hur jag drar mina slutsatser, på vilka premisser och hur jag resonerar. Och bjuda in läsaren lite grann i de här forskningsmetodologiska frågeställningarna som faktiskt sällan är mer komplicerade än att de är tillgängliga för vem som helst. Och så har jag också skapat den här, än så länge tomma, eller inte särskilt fulla i alla fall, hemsidan på www.globalmigration.se som är till för att man ska kunna diskutera de här slutsatserna med mig i efterhand så att jag inte får allt för mycket
ensamrätt på att prata. Men om jag ska gå igenom några huvudteman i den här boken, det blir ju några nedslag i några huvudbitar. Så en första genomgående tema genom boken är att man ska inte generalisera för mycket om migration. Migration är ett begrepp som rymmer väldigt många olika saker. Folk migrerar av olika anledningar och det går olika för migranter. Det är väldigt många som migrerar för att de tillhör världens mest begåvade människor som arbetar inom högteknologisk, högproduktiv industri och som flyttar till västvärlden för att de har sådana lysande möjligheter att få arbete till hög lön där. Och så finns det väldigt många andra som migrerar för att de tillhör världens mest utsatta och sårbara krigsoffer. Och det är inte så jättemycket som förenar dem här. Det är ganska mycket som skiljer dem. Och inte bara när vi pratar om enskilda personer utan också om vi aggregerar upp på ganska stora grupper så är det väldigt stora skillnader på olika migrantgrupper. Ett exempel är den här bilden då om vi pratar om migrantgrupper från olika länder. Ni ska inte tolka den här i detalj, den ska bara säga en enda sak till er. För vad som visas här är genomsnittsinkomst per ursprungsland, varje stapel är ett ursprungsland. Hos 30-50 år gamla invandrare som har varit 6-10 år i Sverige. Det enda ni ska se i den här bilden är att det är väldigt stora skillnader trots att det är ganska stora grupper. Den högsta stapeln är 7 gånger så hög som den lägsta. Så det är jätteskillnader. Och så här ser det antagligen ut i vartenda land i västvärlden. Här är motsvarande bild för USA. Och det är också en väldig massa information och det enda ni ska ta till er från den bilden är att också där så är den högsta stapeln 7 gånger så hög som den lägsta. Så när vi buntar ihop och försöker prata om migrationen, hur går det för invandrarna? Vi försöker uttala oss om medelvärlden eller någon typisk invandrare, så missar vi väldigt mycket. Det här som är i mitten, det är inte särskilt representativt vare sig för det som är här ute eller det som är här ute. Och de är ganska många på båda ställena. Det var det första jag ville säga. Sen så går jag ju in mycket på de ekonomiska konsekvenserna av migration. Framförallt då konsekvenser i mottagarländerna på arbetsmarknaden och för de offentliga finanserna. Och när vi kommer in på arbetsmarknaden så kommer vi direkt in på svåra forskningsmetodologiska utmaningar. För vi vill ju gärna kunna dra slutsatser om hur invandring har påverkat löner och arbetslöshet genom att jämföra hur löner har utvecklats mellan platser där invandringen har varit hög och platser där invandringen har varit låg. Men det funkar inte för den här variationen är inte slumpmässig utan de platser som har fått mycket invandring de har ju oftast fått det för att löneutvecklingen var positiv där. Så tittar vi på de här sambanden så ser vi att de platser som hade högst invandring de hade också mest positiv löneutveckling. Det är inte i första hand för att invandringen har orsakat den positiva löneutvecklingen utan det är för att den positiva löneutvecklingen har orsakat invandringen. Så där kommer vi liksom inte förbi i normalfallet. I normalfallet så har vi i alla fall, här är vi i alla fall i ett fall där vi har ganska stark teori som nästan alla som sysslar med det här är överens om. Och som säger att så länge migrationen är stabil och förutsägbar. Vilket den allra mesta migrationen till västvärlden är. Den ser ungefär likadan ut år från år. Då ska inte migrationen ha några betydande negativa konsekvenser på arbetsmarknaden. Utan då blir det ungefär som varje år när ett gäng nya 19-åringar kommer ut på arbetsmarknaden. Ja men ekonomin är beredd. Vi vet att det brukar komma ungefär så här många så skapar vi jobb i ungefär den här takten. Så kapitalinvesteringar så brukar de fyllas. Och de behöver inte ta jobb ifrån någon annan för att få jobb. Så det är så vi tror att det ser ut i normalfallet, att ska vi få några stora negativa konsekvenser på arbetsmarknaden då behöver invandringen komma som en överraskning. Och inte bara själva invandringen behöver komma som en överraskning utan invandrarnas inträde i sysselsättning behöver också ske tillräckligt fort för att det också ska vara en del av överraskningen. Så när det gäller empiriska utvärderingar, så när det gäller den här normalfallsmigrationen som ser ungefär likadan ut från år till år. Ja men där kommer vi inte runt det här problemet. Där finns det inte några bra empiriska utvärderingar att backa upp det här med. För där är fördelningen av migranter i för hög grad styrd av skillnader i möjligheter på arbetsmarknaden. Sen finns det specifika historiska episoder där man kanske har bättre förutsättningar för empiriska utvärderingar. Där man då kan argumentera för att migranter har fördelat sig till stor del utifrån skäl som inte har haft med arbetsmarknaden att göra. Men vad som är viktigt att tänka på då när man läser de studierna, det är ju att de här fallen är också fall. Alltså dessa episoder är också episoder där invandringen har kommit mer som en överraskning. Och där vi därmed förväntar oss mer negativa effekter än i normalfallet. Så de studier som jag tycker är de bästa på området och som jag redovisar i lite mer detalj i boken. De kommer fram till ganska stora negativa konsekvenser i de här fallen. Rätt stora skillnader mellan studier men ungefär någonting i storleksordningen att på kort sikt innan ekonomin har hunnit anpassa sig. Så får en migrant jobb på någonstans mellan 0,2 och en andra personers bekostnad. Vilket ju är ganska mycket, men återigen, här finns alltså en diskrepans mellan det som de flesta och bästa studierna studerar är inte så representativt för den mesta migrationen.
Om vi går vidare ifrån det då till invandringens konsekvenser på offentliga finanser, så är ju det någonting som handlar väldigt mycket om det här som jag visar här, de här skillnaderna. Så här finns ju förväntningar som går åt väldigt olika håll. Många hoppas att invandring ska kunna vara ett sätt att stärka de offentliga finanserna när de tyngs av ökade kostnader till följd av en åldrande befolkning. Andra är rädda för att en ökad invandring ska vara en ytterligare börda för de offentliga finanserna. Och de här kan ofta inte prata med varandra, för de tycker att de är så oense, och för de använder båda ordet invandring utan att specificera det ytterligare. Men egentligen så är ju de här förväntningarna fullständigt kompatibla med varandra, eftersom den första förväntningen handlar ju mest om att man vill försöka få mer av framförallt den här typen av invandring. Och den sistnämnda förväntan handlar ju mest om att man är rädd för att få mer av den här typen. Och det är ju också så det ser ut, att de här grupperna ser ut att ha ganska stora positiva offentlig finansiella effekter per capita. Och de här ganska stora negativa. Men skalar vi upp det här till liksom, ja, men hur, i relation till hela den offentliga sektorn, hur stora effekter kan vi ha i positiv respektive negativ riktning? Jag tror inte det finns så himla mycket att hämta faktiskt när det gäller möjligheten att stärka de offentliga finanserna med hjälp av invandring. Framförallt för att de här migranterna är väldigt eftertraktade. Alla vill ha dem här. Vi slåss om dem i världen. Att få mer av de här högutbildade, begåvade migranterna som har stora positiva ekonomiska effekter på flera sätt. Jag kan inte se att det är sannolikt att vi skulle kunna lyckas skala upp den migrationen så mycket, så att det fick riktigt betydande positiva effekter för de offentliga finanserna, även om de naturligtvis är positiva per capita. Åt andra hållet då, de mest negativa effekterna, det är ju den av flyktingmigration. Och det är ju framförallt jag som har försökt räkna på mer i detalj hur stora de negativa effekterna är. Och det stod jag ju här i höstas och redovisade. Och i korta drag så säger ju resultaten där att jo, men det är ganska betydande negativa effekter per capita. Men ändå inte större än att man kan omsätta de siffrorna till att om EU skulle ta emot varenda flykting som finns i Asien och Afrika idag och fördela ut dem jämnt, så skulle kostnaderna per EU-invånare ändå vara lägre än vad kostnaderna per svensk invånare är idag av den samlade flyktinginvandringen vi har haft i Sverige fram tills idag. Så det är ändå att sätta det hela i perspektiv. Sen finns det ju felkällor och felmarginaler i de här beräkningarna också. Så jag kompletterar gärna den slutsatsen med den mer direkta observationen av samma sak. Att det är svårt att säga emot att den plats och tidsperiod i historien där de negativa offentlig finansiella konsekvenserna av flyktinginvandring bör ha varit på sitt all time high, det är Sverige de senaste få åren. För då hade vi dels haft ganska hög flyktinginvandring i flera decennier, och sen uppe på det så fick vi flyktingkrisen med ett riktigt stort inflöde på kort tid. Och de negativa konsekvenserna är som mest negativa de första få åren när sysselsättningen och därmed skatteinbetalningarna från flyktinggruppen är som lägst. Men också under de här åren 2016, 17, 18 där vi bör ha varit på en negativ all time high, så gjorde vi ju trots allt offentlig finansiella överskott i Sverige varje år. De överskotten hade väl varit större om vi inte haft den här stora flyktinginvandringen, men det sätter också i perspektiv att inte ens när de är som störst har de varit ohanterliga. Så sammanfattningsvis, om vi ekonomiska konsekvenser av invandring, ibland positivt, ibland negativt, sällan jättestort åt något håll. Men nu är det nog så idag att när folk oroar sig över invandringens konsekvenser, så är det nog ändå mindre ofta som det är de ekonomiska frågeställningarna som känns som att de är huvudfrågan, och att det oftare är en oro över vad invandring och därmed följande ökande etnisk mångfald ska ha för konsekvenser på sammanhållningen i samhället, tilliten, viljan och tillsammans utgör ett samhälles stöd för omfördelningen av välfärdssektorn och så vidare. Det här är ju mer svårgripbart än det ekonomiska, och kan vi säga något om det? Något kanske vi kan säga om det, men det finns, till att börja med så finns det väldigt mycket forskning om det. Det finns en massa empiriska studier. Men min slutsats och mitt råd är väl att titta inte så mycket där. Det är inget lämpligt område för empirisk forskning, är min slutsats. Av tre anledningar framförallt. Dels det redan nämnda problemet när jag pratar om invandring och arbetsmarknad, att det är svårt att hitta slumpmässig variation i invandring. Ja, det är ännu svårare att hitta slumpmässig variation i etnisk mångfald. Dessutom, hur jämför vi etnisk mångfald på olika platser med varandra? Stor etnisk mångfald på en plats är faktiskt inte samma sak som stor etnisk mångfald på en annan plats. Det är olika grupper, det är olika historiska kontexter, det är olika tolkningar i det offentliga samtalet. Och det glider också då in på den
den tredje frågan som är att här pratar vi faktiskt inte om saker som påverkas så mekaniskt som till exempel en arbetsmarknad. Utan hur samhällets sammanhållning påverkas, det är ju någonting som sker i våra huvuden. Det är en reaktion som vi till del kan välja själva. Vilket också gör det mindre lämpligt att utvärdera, eller ja, vi kan utvärdera hur det brukar se ut. Men inte lika självklart att hur det brukar se ut är representativt för hur det kommer se ut nästa gång. Eller att vi inte skulle ha möjlighet att bestämma att det ska se ut på något annat sätt nästa gång. Men kan vi säga någonting om det här då? Jag menar på något sätt, den här effekten måste ju finnas. Det måste ju finnas någon form av negativ konsekvens på sammanhållningen i ett samhälle. När mångfalden ökar och vi känner igen oss mindre i varandra och vi kanske förstår varandra mindre och så vidare. Det måste ju finnas någon form av negativ konsekvens. Det tror jag absolut att det gör. Men jag tycker ändå att man liksom någon sorts bondförnuftig observation kan säga att så stora kan väl inte de här effekterna vara. För tittar vi på de länder som har fått störst invandring de senaste decennierna. Det är mycket invandring, det är kraftiga ökningar i etnisk mångfald på ganska kort tid. Ja, men de länder som har fått mest invandring, mest etnisk mångfald i västvärlden är ju fortfarande bland de allra starkaste länderna i världen. Med den starkaste sammanhållningen, den högsta tilliten. Är det någonstans i hela världen som invandring och etnisk mångfald borde ha lett till ett minskat stöd för omfördelning genom välfärdssektorn så är det ju Sverige. Men är det någonting som vi har kunnat se i någon nämnvärd utsträckning? Nej, det kanske har skett i någon liten utsträckning någonstans ute i någon svansavfördelningen. Men det är ju inte något stort skeende som vi har sett här i Sverige de senaste åren. Det tycker jag ändå på något sätt ger någon sorts relevant inringning som jag dristar mig till att säga kanske är värd mer än mycket av den här mer formaliserade forskningen. Okej, så då säger jag att det inte är så stora problem där heller. Det låter ju väldigt bra det här. Ändå är det ju en massa människor som är väldigt negativt inställda till invandring och önskar att den ska minska. Och så är det så gott som alltid. Nästan oberoende av plats och tidsperiod. Ett par exempel. 1995 så frågade man i olika länder, borde invandringen öka eller borde den minska? Eller borde den lämnas oförändrad? Nu har jag utelämnat oförändrad och bara koncentrerat mig på att jämföra öka och minska i några olika länder. Och jag tror ingen av er är förvånad över att minska staplarna är högre än öka staplarna. Men jag tror att de flesta med mig kanske hajar till lite grann på hur oerhört mycket större de är. Det är kompakt övervikt för att invandringen borde minska. Och sen om man fortsatt göra liknande studier på olika platser vid olika tidpunkter. Det ser alltid ungefär likadant ut. Senast då, eller om vi i alla fall stannar före flyktingkrisen, 2013, ser fortfarande precis likadant ut. Så det finns ett latent missnöje med invandringen nästan över att man skulle gärna vilja, eller de flesta skulle vilja, att den var lite mindre. Men jag säger latent för man har ju hankat sig på så här ganska länge. Alltså det här omsätts inte i en politisk mobilisering som fäller regeringen och ersätter den med en annan regering som ser till att det blir mindre invandring. Utan att det kan se ut så här löpande i 20 års tid är ju uppenbarligen ett tecken på att det här motståndet är inte superstarkt. Det är inte så starkt att man mobiliserar sig och ser till att ändra på saker och ting. Och här har vi ju sett en förändring de senaste åren. De senaste åren har det hänt något annat på flera håll. I västvärlden så har det verkligen mobiliserats ett motstånd mot invandring som har fått kraftfulla politiska konsekvenser. Och jag fokuserar mycket på tre exempel här i boken. Då vi har självklart flyktingkrisen i Europa som ju har sänkt på flera sätt. Ett Europasamarbete som var så starkt att det till och med klarade finanskrisen riktigt bra. Men flyktingkrisen klarade det inte. Vi har Storbritanniens beslut om EU-utträde där absolut invandring var en viktig fråga i kampanjen. Och vi har valet av Donald Trump till USAs president där absolut invandring var en viktig fråga i kampanjen. Så vi har sett något helt annat nu de senaste åren. Invandringsmotståndet har verkligen mobiliserats och blivit starkt och politiskt betydelsefullt. Så vad är det som har hänt? Vad är det som är skillnaden? Vad är det som gör att invandringsmotståndet i de här episoderna har gått från att vara latent, som jag säger här i normalfallet, till att verkligen mobiliseras? Ja, jag tycker att det finns en tydlig gemensam nämnare som förenar de här tre fallen. Och det är inte att invandringen har varit särskilt hög i något av de här tre fallen, jämfört med en massa andra fall av invandring i västvärlden under de senaste decennierna, där den i många fall har varit högre. Det är inte det som förenar de här tre fallen, som är väldigt olika på flera sätt. Det är tre olika typer av invandring vi pratar om. Men vad jag tycker förenar dem och säger väldigt mycket om när folk verkligen reagerar på invandringen, det är att det är tre fall där invandringen klart och tydligt har upplevts vara utom kontroll. Det är inte att den har varit så himla hög än. Men i och med att människor upplever att den är utom kontroll
så kommer det ju en farhåga om att den ska bli väldigt mycket större i framtiden. Så min tolkning av vad vi ser sker runt omkring oss i både Europa och USA är att folk reagerar inte så mycket på det de ser faktiskt hända runt omkring sig som konsekvens av den faktiskt skeende invandringen, utan att det mer är en farhåga om att om vi inte ändrar på någonting nu och tar tillbaka kontrollen, då kanske det ballar ur i framtiden. Det är inte att vi egentligen tycker att det har ballat ur än, även om vi kanske säger det för att stärka vår argumentation. Så avrundningen på det hela blir då att vill vi komma ur det här läget där invandring dominerar politiken, så är det nog ganska viktigt att vi återtar kontrollen. Ja, lättare sagt än gjort. Nej, kanske inte. Alltså, jag tror verkligen att det går att ta kontroll över invandring. Tricket är bara att byta strategi. Hittills har det inte gått så bra. Och det är för att hittills har man fokuserat på att bygga murar. Det var inte Donald Trump som uppfann muren. Både USA och Europa är redan omgivet av murar. Dels fysiska murar och dels vad vi kan kalla för virtuella murar i olika former då. Alltså som går ut på att människor vill röra på sig och vi försöker fysiskt att förhindra detta. Men vi gör ingenting mot incitamentet som får dem att vilja röra på sig. Och det är det som är fel tänket. Vill vi återta kontrollen så måste vi inse att finns det tillräckligt starka incitament att klättra över en mur, så gör människor det, även om den är väldigt hög i både konkreta och abstrakta termer. Och att återta kontrollen, det handlar i och göra något åt incitamenten. Det handlar i USAs fall då framförallt om att ta kontrollen över arbetsmarknaden. Att miljontals tar sig in i landet och lever där illegalt i decennier är ju för att möjligheterna till svartarbete är så stora att landet har valt att inte kontrollera den illegala sektorn av arbetsmarknaden starkare. Och i Europa så är ju det starkaste incitamentet asylrätten. Att tar man sig väl in och har flyktingskäl så har man rättigheten att få stanna, och det är det starka incitamentet som får så många att göra det. Och det här har jag pratat om mycket i andra sammanhang, så jag ska inte prata mer om det här, men det är ändå en lämplig avrundning på det hela här, tycker jag, att vill vi ta kontrollen över flyktinginvandringen i Europa så är det att ersätta asylrättigheten med någonting annat som är medicinen. Tack så mycket för att ni lyssnade. Tack så mycket. Ja, jag måste ändå börja där du slutade med att incitamenten är så pass starka så att människor kommer att vilja ta sig fram. I DN i morse var du intervjuad och där nämnde du några hur man skulle istället kunna hantera situationen i Europa. Skulle du kunna berätta om det? Ja, och jag har ju pratat om detta i andra sammanhang, och det här är ju inte något huvudfokus för den här boken, som ju framförallt ska gå ut på att säga någonting som kanske lite fler är överens om än det här. Men det handlar ju om att så länge folk inte flyr från ett grannland utan faktiskt har kommit till säkerhet först, så kan man finns det faktiskt ingen självklarhet att man ska ha den här rättighetsprincipen för mottagande, utan Sveriges och Europas roll i det internationella flyktingmottagandet är ju inte att i direkt mening rädda liv från folk som springer över gränsen för att överleva, utan det har de redan gjort när de kom till Turkiet, Jordanien, Libanon. Sveriges och Europas roll är ju framförallt att dela på bördan, att avlasta de länderna. Och det skulle kunna göras under kontrollerade former genom att vi säger i år tar vi emot så här många och så gör vi det. Mm. Vi kommer återkomma till det här diskussionen senare, kan jag tänka mig. Jag vill höra med dig bara, det här är ju en otroligt stor fråga. Den viktigaste frågan förra året enligt EU-medborgarna politiskt att ta tag i. Samtidigt som att det är väldigt många som säger sig själva inte riktigt ha koll på de här frågorna själva. Du har forskat om den här frågan i 10 år ungefär och skrivit den här boken. I den svenska debatten, är det någonting som du skulle vilja säga, ja, sätta punkt för här och nu? Missuppfattningar, felaktigheter, sammanblandningar? Det är väl i första hand då kanske det här med jag har inget jätteslagkraftigt svar på den frågan, men kanske mer än något annat, det här med att invandring är olika saker. Och många samtal skulle bli bättre om vi inte försökte prata om det som en odelbar kategori på det sättet som man ofta gör, utan att man kan tillåta sig att försöka specificera invandring lite mer när man pratar om det, skulle kunna ge ett ibland bättre samtal. Ett vanligt problem i svensk debatt, enligt dig? Typ. Ja, jag vill gärna släppa in frågor, och jag antar att det är många som har frågor till Joakim Löst. Ni får vifta med handen. Och om ni inte har frågor nu, så där ska vi se. Varsågod, du får gärna presentera dig. Jag är taskig när jag svarar, så nu får jag inga fler frågor. Hej, jag är utredare på Kommunal.
Och jag skulle bara vilja fråga en enda sak. Och det, du skriver ju boken, jag bara bläddrade en stund, om ojämlikhet. Och du har ju pratat också om den ekonomiska ojämlikheten. Det är en av anledningarna till att folk vill migrera, utvandra från sina hemländer och hamna i Europa och USA. Men hur ser du, eller? Jag vet inte, du behöver inte svara på den här frågan. Hur stor spelar den globala ekonomiska ojämlikheten roll i detta? Alltså inte på individnivå, utan handelsavtalen och resursjakten på naturresurser och så vidare. Vi i väst, stora välfärdsstater, nationer, vi lever ju mer eller mindre på resten av världen. Hur jo, men den alltså att de globala inkomstskillnaderna är så stora, det är ju den stora orsaken till den allra mesta migrationen som sker från den fattigare till den rikare världen. Det är ju för alltså, en mindre del, inte pytteliten, men ändå en minoritet sker av flyktingskäl. En annan minoritet sker av familjeskäl. Och den stora majoriteten sker i första hand av ekonomiska skäl. Att folk flyttar för att de vill öka sina inkomster, för att de är så mycket högre här. Det är ju vad det allra mest handlar om. Mm. Var det svar på din fråga? Men du vill snabbt få en reflektion i det. Alltså, hur kan det där att strypa incitamenten? Det kan vara intressant, men hur kan man göra det? Borde inte vi i väst tänka om vår egen konsumtion och om fördelning av resurserna på olika sätt? Det är en stor fråga. Kan du? Ja, vi glider iväg för långt då, tror jag. Ja. Vi kanske får möjlighet att återkomma till det senare. Väl, ja, varsågod. Jag heter Alice Petrén och jobbar på Sveriges Radio som migrationskorrespondent. Du säger avveckla asylrätten. Det har ju varit en diskussion som har pågått ett slag. Och varför tror du inte det sker? Och jag undrar också, vad gör du säger? Plocka personer från Turkiet, Jordanien, närområden. Det är från väldigt många andra håll som personer kommer. Hur ska de, säga att man är en person som flyr från Sierra Leone, någon som jag träffade här om veckan, du flyr från något annat håll. Alltså hur ska du hantera dem, har du tänkt dig? Och varför införs inte det systemet? För det finns ju ett FN-system redan med kvotflyktingar, det är ju det du pläderar för. Hur tänker du det där? Och det ligger ju för sig kanske lite bortanför ditt forskningsområde, men... Asylrätten har ju fått en väldigt helig status. Så även om den inte fungerar så låter den väldigt bra. Så det har blivit det är alldeles uppenbarligen väldigt kostsamt. Det har vi ju sett tydligt de senaste åren. Det är väldigt kostsamt för politiker att utmana den. Så länge det överhuvudtaget går att hanka sig fram och lappa och laga och göra halvdåliga lösningar under det system som finns, så är nog det vad de lär fortsätta göra. Det har jag inga andra förväntningar om heller. Och det funkade ju i 30 år och sen kom flyktingkrisen och höll på att göra att det verkligen inte funkade längre. Man fick kniven på strupen riktigt ordentligt. Och så lyckades man ju till slut lösa det där med Turkietavtalet. En ny halvdålig lösning som lappade och lagade och så försvann kniven från strupen. Och låt säga att man inte hade kunnat få till Turkietavtalet. Att kniven hade legat kvar på strupen i några månader till. Då tror jag faktiskt att det här, att processen mot det här hade inletts på riktigt. Man såg att det började bubbla lite här och där då. Men det ska till att kniven är på strupen. Om saker och ting fortsätter se ut som de gör idag, så kommer ju inte den här förändringen att ske. Även om den borde. Sen, jag menar att jag räknar ju upp Turkiet, Libanon, Jordanien. Det är ju exempel. Jag menar, principen är ju att om vi avskaffar asylrätten så kommer vi för första gången på riktigt att börja begagna oss av kvotsystemet, som vi inte gör än så länge eftersom asylrätten finns. Och då är det upp till oss att sätta vilka kriterier vi vill för vilka vi tar emot. Om det ska vara från Libanon eller från någon annanstans, och om det ska vara de som det kan gå bäst för på arbetsmarknaden eller de som är sårbarast, om det bara ska vara kvinnor etc. Det blir ett demokratiskt beslut. Mm. Mycket kort, mycket kort. Nej, men det har ju talat mycket om att till exempel från Afrika samla upp i läger. Det är ju nu inget afrikanskt land som faktiskt vill ha några sådana läger, även om man sitter på toppmötena i Bryssel och så vidare och det hela tiden sägs att det ska bli sådana läger. För det är ju en fortsättning på din modell, kan man säga, att man samlar allihopa så får man, kan man plocka ut. Jag bara undrar också parallellen, system som inte fungerar, som kostar pengar. Alltså socialbidragssystemet kostar pengar, men man tar inte bort hela systemet för det. Eller man assistentersättningar missbrukas till exempel. Det här är ju ett missbruk av asylsystemet. Det är ett stort missbruk som pågår, men konsekvensen att man genast måste ta bort hela systemet, det kan man ju undra.
Nej, jag ser inte att det är ett missbruk av systemet. Jag ser att det är ett felkonstruerat system. Alltså om det i realiteten finns en gräns. Det är ju det historien visar. Alltså asylrätt är jättefint. Det är jättefint att säga att människor har en rättighet. Men rättigheten måste ju levereras. Och det, problemet är ju att samma enhet som säger att rättigheten finns, låt oss kalla den enheten för Europa just nu, är inte beredd att leverera den. Det är ju där problemet uppstår. Problemet finns i diskrepansen mellan vad man säger gäller och vad man faktiskt levererar. Och det är den diskrepansen som gör att människor drunknar i Medelhavet. Så länge det är så att Europa faktiskt inte är villigt att leva upp till asylrätten, då säger jag att då blir saker väldigt mycket bättre om vi faktiskt säger vad vi menar i politiken så att vi får ett system som är ärligt och kan fungera så som det är sagt att det fungerar. Mm. Vi kommer att komma till den här diskussionen senare. Jag tänkte också nu innan vi ska släppa upp analysdirektören för Arbetsförmedlingen på scenen här så vill jag höra lite vad du säger om, du tar ju också upp frågan kring hur väl migranterna lyckas i mottagarländerna, du var inne på det lite här. Och där jämför du i boken exempelvis, det är ju det här, man kan ju se både på att det handlar om bristande integrationsåtgärder om man jämför olika länder sinsemellan, men det handlar också om att det är olika typer av personer som söker sig till olika håll. Och du jämför i boken då med USA och Sverige. Där i USA, där det finns låga, begränsade välfärdssystem, där det är väldigt många som söker sig dit, som är högpresterande och så vidare. Vilka är det som söker sig till Sverige? Kan man säga så? Den frågan. Ja, det är ju många, det är ju många olika typer av migranter som söker sig också till Sverige. Precis som det är många olika typer av migranter som söker sig till USA. Sen sticker ju Sverige ut lite grann i att vi har en så stor andel av vår invandring som är flyktinginvandring. Och i vår inomeuropeiska invandring, om vi ser de som flyttar till Sverige från Östeuropa, så är det ju en lägre andel högutbildade eller folk inom riktigt högavlönade jobb jämfört med vad det är i Storbritannien till exempel. Mm. Så det är inte så att du har en kategori flyttar dit och en annan flyttar dit, men det är ju skillnader i fördelningar. Fördelningarna har olika tyngdpunkter. Mm. Och vi såg i de här bilderna som jag visade att infödda, jämförelsestapeln för infödda låg nästan högst upp i hela fördelningen i Sverige. Så det var väldigt få ursprungsländer varifrån migranterna i genomsnitt tjänade mer än lika gamla infödda i Sverige. Medan i USA så var det en 20-25 staplar som var högre än infödda. Så det säger ju någonting om skillnader i fördelning. Att tillhör du den här globala ekonomiska eliten som har förutsättningar att tjäna riktigt grymt med pengar. Mm. Ja, då kan du tjäna ännu mer grymt med pengar i USA än någon annanstans. Så de attraherar ju en väldigt stor andel av de här med riktigt lysande förutsättningar. Mm. En studie som presenterades häromdagen, delar av i som en rapport från Nordiska ministerrådet visade att när man jämför de nordiska länder så även där sticker Sverige ut, att vi har många fler utomeuropeiska invandrare och högre gap i sysselsättning. Hur ska man förklara det? Ja, men det kan ju vara en rent mekanisk effekt. Det är återigen exakt det här jag säger, att buntar du ihop invandrare och kallar det en kategori, då blir det lite fel på det du säger. Så jämför du hur det går för den genomsnittliga invandraren i Sverige med hur det går för den genomsnittliga invandraren i Norge, så är det en betydligt större andel flyktingar i det genomsnittet i Sverige än vad det är i Norge. Och i Norge är det en betydligt större andel folk som har kommit från övriga Europa för att den norska arbetsmarknaden är så fantastiskt bra under de senaste 10-15 åren. Så man vill ju väldigt gärna titta på de här sakerna och dra slutsatser om att Norge måste ha en bättre integrationspolitik. Men det är inte nödvändigtvis så att det är så ett enda uns. Det kan vara det. Men att de har ett mindre sysselsättningsgap är inget bevis för det. För man jämför olika saker, för man har buntat ihop för mycket i ett genomsnitt. Mm. Vi kommer diskutera vidare frågan senare i diskussionen, just det här med gapet mellan inrikes och inrikesfödda och utomeuropeiskt födda som man ofta pratar om i Sverige. Du har tidigare sagt att vi i Sverige kanske har för höga förväntningar på att utomeuropeiskt födda ska kunna komma in i den utsträckning som vi vill. Kan du utveckla det? Ja, och framförallt är det ju flyktingar jag pratar om. Alltså det viktiga är inte, tittar vi på USA återigen, så är man flera av de där staplarna som var högre än infödda. Det är fattiga länder utanför västvärlden. Alltså det är Iran, Libanon, Kap Verde, Indien, Venezuela var med bland de staplarna som var högre än infödda. Så det är ju inte varifrån man kommer, utan det är varför man kommer som är den viktiga grejen. Och ja, jag tror att vi
har haft alldeles för höga förväntningar på hur lätt det ska kunna gå med flyktingintegration i Sverige. Jag tror att vi skulle få ett bättre, framförallt politiskt samtal, om vi i större utsträckning accepterade att det här är svårt. Vi kan lyckas lite bättre med flyktingars sysselsättning, vi kan lyckas lite sämre, men det kommer sannolikt alltid att vara ett betydande gap till infödda. Om vi tror att det är en realistisk idé att sluta det här gapet, så får vi lite för förslagsvilliga politiker som känner lite för stor press att lägga en massa olika förslag. Och om de bra förslagen redan är lagda, vilket jag tror att de till stor del redan är, av de saker som vi har en klar och tydlig bild av att det här tror vi är bra för integrationen och det kostar inte hutlöst mycket pengar, så gör vi redan rätt mycket av de här sakerna i Sverige. Som alla, som de flesta eller alla av de bra sakerna redan görs och politikerna känner lite för stor press på sig att de måste komma med förslag, ja, då kommer de ju komma med dåliga förslag och då blir ju ingenting bättre. Mm. Så jag tror att det är bra att dämpa förväntningarna faktiskt. Mm. Samt som man kan ha en ilsken opinion emot sig. Mm. Kan man alltid. Och det får man helt enkelt ta. Ulf Kristersson får svara på det senare. Jag tycker vi gör så här att vi tackar dig så länge. Tack snälla Joakim. Tack. Och så kommer vi tillbaka sen. Då välkomnar vi Annika Sundén, analysdirektör på Arbetsförmedlingen. Du får också en applåd. Och tack för möjligheten att komma hit och kommentera på Joakims mycket ambitiösa bok. Jag är nu analysdirektör på Arbetsförmedlingen men har också en bakgrund på Sida som chefekonom under ett par år. Och jag tänkte att jag ska kommentera på det som Joakim har tittat på i sin bok från båda de två perspektiven. Och det är som sagt en väldigt ambitiös bok. Migration är ett stort område, ett komplext område. Fokus i Joakims bok, precis som Stefan inledde med, är ju på migrationen från låg- och medelinkomstländer till höginkomstländer. Det vi brukar kalla för syd-nord-migrationen. Jag tror att det är viktigt att ha med sig att det här är ett perspektiv. Tittar man på hela migrationen så är det här bara en del. Ungefär 20% av migrationen går mellan nord-nordländer. Men den allra största migrationen i världen, det är den som är syd-syd, alltså den mellan låg- och medelinkomstländer. Så man migrerar från ett låginkomstland till ett annat låg- eller medelinkomstland. Och det gör ju migration verkligen till en global fråga. Och det är viktigt när vi tänker på, Joakim landar ju i att vi ska ha en evidensbaserad migrationspolitik och integrationspolitik. Och jag delar väldigt mycket den slutsatsen, men då tror jag också att vi måste ha hela bilden. Syd-syd-migrationen är alltså 40% av all migration. Så att migration är att det också är en utvecklingsfråga tycker jag står helt klart. Och Joakim gör väldigt ambitiösa beräkningar och försöker kvantifiera effekterna då för både för oss i västvärlden men också för mottagarländerna. Och det är väldigt bra att göra det, men jag tror det är också viktigt att ha med sig att allt går inte att kvantifiera när det gäller migration. För migrationen sker ju både av frivilliga och ofrivilliga skäl. Man flyttar för att få ett arbete. Man flyttar för att förbättra sina inkomster ytterst. Men också för att undkomma krig och konflikter. Det som är den flyktinginvandring som vi framförallt har sett i Sverige under de senaste åren. Men även klimatförändringarna har gjort att migrationen påverkas i många delar av världen. Och när vi då tittar på konsekvenserna av migrationen. Så om man tittar... Och Joakim har helt rätt i att det är väldigt svårt att generalisera, för det här är komplext och det är många olika skäl. Men om man ändå ska försöka generalisera så gör FN det i sina beräkningar av Human Development Index. Man försöker sammanväga olika aspekter på konsekvenserna. Och tittar man på de personer då som migrerar och hur HDI, hur Human Development Index utvecklas för dem, så innebär migration att man ökar sina inkomster i genomsnitt ungefär 15 gånger. Man fördubblar andelen barn som går i skola och barnadödligheten minskar med 16 gånger för de som migrerar. Så på en individuell nivå så kan det ha väldigt positiva effekter. Migration påverkar ju också på en makronivå. Förhållandet mellan mottagarländer och ursprungsländer, till exempel genom ökad handel. Ett av de allra tydligaste aspekterna av migration är remitteringar, de pengar som migranter skickar till släkt och familj i sina länder. Joakim diskuterade det här i boken, du tog inte upp det i din presentation och du har synpunkter på hur de här beräkningarna av remitteringar görs. Och det finns naturligtvis
väldigt stora mätproblem. Men oavsett så är remitteringarna väsentliga. Och när man tittar på de studier som har gjorts så visar de att de pengar som skickas till familjer i hemlandet ofta används i investeringar, i utbildning eller för att starta ett företag. Alltså i någonting som är produktivt och som ofta kan ha fattigdomsminskande effekter. Det finns också studier som visar att remitteringar är kontracykliska, det vill säga i ekonomiska nedgångar i hemländerna så skickar migranter mer remitteringar. Det är också ett bevis på att remitteringar och migration bidrar till utvecklingen i världen. Men remitteringar behöver inte bara vara pekuniära. Det finns också en viktig del i kunskapsöverföring mellan diasporan, mellan de som har migrerat och lämnat sitt land till hemlandet. Både i politiska aspekter men också i det att bygga upp ett land och bidra till positiv utveckling. Vi har exempel på det i Somalia till exempel, där det finns en stor del av den somaliska diasporan som nu har återvänt och är sysselsatta i olika delar av statsförvaltningen i Somalia för att bidra med sina kunskaper som de har fått i sina invandringsländer. Men såklart att det inte finns negativa effekter vore ju att om vi inte uppmärksammar de negativa effekterna så skulle vi inte göra vårt jobb. Det finns mycket negativa effekter av migration och utmaningar. Joakim fokuserar ju sin inledning på det som är flyktingmigration. Men den allra största migrationen är faktiskt arbetsmigration. Personer som flyttar för att skaffa sig ett jobb. Och den sker väldigt mycket i syd mellan låg- och medelinkomstländer. Och det här är migranter som ofta är de allra mest utsatta på arbetsmarknaden. Och för att det här ska ha positiva effekter så är det viktigt att vi arbetar med att förbättra mänskliga rättigheter och arbetsförhållanden i globalt. Och det är väl det jag tycker när man tittar på effekterna och vilka rekommendationer. Hur ska man tänka kring det här? Att policy på det här området handlar både om nationell policy. Det är det som vi jobbar med i Sverige för att förbättra integrationen. Men den globala policyn måste handla lika mycket om hur vi arbetar med att minska inkomstskillnaderna mellan länder och ge förutsättningar för alla länder att växa och öka sina inkomster. Lite i linje med den fråga som kom här i inledningen. För tittar vi på vad som driver migrationen, vad de orsakerna finns någonstans, så finns de i syd, i låg- och medelinkomstländerna. Och på den kontinent där de flesta låg- och medelinkomstländerna finns idag så är det ju Afrika söder om Sahara. Länder som har väldigt kraftig tillväxt och där det går allt bättre. Men där det fortfarande är så att den tillväxt som genereras inte kan sysselsätta befolkningen. Och den kan inte sysselsätta befolkningen för att det är i stora delar en väldigt ung befolkning. Och det är en ung befolkning som på ett helt annat sätt än tidigare migranter har tillgång till en bild av hur det ser ut i resten av världen via internet och sociala medier. Joakim har många exempel från den stora migrationen till USA under 1800- och 1900-talen. Då tog det lång tid innan breven kom fram. Nu kan man på ett ögonblick se hur andra delar av världen lever. Vilket naturligtvis sätter ett tryck på migrationen bland den unga befolkningen i Afrika söder om Sahara. Så jag tror att vi kommer se betydligt större migrationsströmmar framåt just från den delen av världen till andra delar inom kontinenten men också till västvärlden såklart. Samtidigt så är vi i höginkomstländerna länder med en åldrande befolkning. En åldrande befolkning med ökade försörjningsbördor. Och om vi tittar på Sverige specifikt så har vi ju en väldigt stor arbetskraftsbrist just nu. Vi kommer att ha den även framåt. Och tittar man på, även om vi inte ska underskatta utmaningarna med att etableras på arbetsmarknaden i Sverige, så är det ju faktiskt så att den svenska befolkningen växer för att vi har invandring och även arbetskraften växer för att vi har invandring. Och för att kunna säkerställa kompetensförsörjningen framåt så behöver vi personer som kommer till Sverige. Och då är det precis som Joakim diskuterar i boken och sa i sin inledning att här måste man väl vara väldigt noga med att tänka på att det är en heterogen grupp som har kommit till Sverige som flyktingar och de som kommer som arbetskraftsinvandrare. Det kommer personer som är väldigt utbildade. Men det kommer också personer som i stort sett saknar skolutbildning, i alla fall har väldigt lite skolutbildning. Och den svenska arbetsmarknaden är avancerad. Nästan alla arbetsgivare vill att man har åtminstone en gymnasieutbildning för att få ett arbete.
Och det här då som det arbete som jag som de analyser som jag arbetar med idag kommer in. För vi tittar ju väldigt mycket på hur ska vi då i det som är etableringsprogrammet som Arbetsförmedlingen har ansvar för, som är de två första åren när man kommer till Sverige. Hur ska vi arbeta för att skapa goda förutsättningar för att kunna etablera sig på arbetsmarknaden om man har kommit hit som nyanländ? Och då handlar det om att det är väldigt många insatser. Precis som Joakim är inne på så är inte det här lätt. Och det är ofta någonting som tar ett antal år. Och där det handlar om att skaffa sig utbildning, praktik och kanske ett subventionerat arbete för att sedan kunna komma in på arbetsmarknaden mer permanent. Och vi kan komma tillbaka till den här diskussionen. Men bara en kommentar på det som handlar om sysselsättningsgapet. Och det är sant att det är större i Sverige än i andra länder. Men tittar man på den absoluta sysselsättningsgraden bland de som är utrikesfödda så är den i Sverige hög. Anledningen att vårt gap också är stort är att vi har så väldigt hög sysselsättningsgrad bland både kvinnor och män. Det har man inte i andra länder. Så det måste man också ha i åtanke när man gör de här jämförelserna. Men avslutningsvis, jag tycker det är väldigt bra att vi diskuterar den här frågan och att vi diskuterar den också från ett globalt perspektiv. Att vi ser komplexiteten både för mottagarlandet och för ursprungslandet. Men också kanske diskuterar ännu mer då vilka policies som behövs både nationellt och globalt för att migration ska bli säkert och positivt för utvecklingen. Tack så mycket. Stort tack. Tack så länge. Ja, då återkommer du lite senare. Då ska vi titta på EU-perspektivet här. Välkommen Annika Areskog, chef för EU-kommissionens representation i Sverige. Välkommen upp. En applåd till dig också tycker jag. Brukar bli bättre så. Tack så mycket för en jättebra studie. Det är utmärkt med den här typen av kunskapsfaktabaserade genomgångar och framförallt naturligtvis på känsliga områden som migration. Jag har då valt att fokusera på de europeiska aspekterna, de EU-relaterade vinklarna av den här studien och också titta lite närmare på vad som hände 2015. Vad blev svaret från EU och var står vi idag? Och man kan verkligen säga att migrationsvågen 2015 för Europa hade alla ingredienser av en perfekt storm. Det var det första på mycket lång tid stora inflödet av migranter då 2015 till Grekland och Italien. Och det här kom nästan samtidigt, tänker vi kanske inte så ofta på, men som vi också hade fruktansvärda terrorattacker i Europa. Vi hade Charlie Hebdo i januari 2015, vi hade Bataclan november 2015, vi hade på Bryssel flygplatsen mars 2016 och sen följde en rad andra också, Berlin, Barcelona, London och naturligtvis tyvärr också här i Stockholm. Och det här kom, som Joakim också visar på, precis efter en lång och svår finansiell kris. Plus att vi hade ju faktiskt också nästan precis efteråt så hade vi ju folkomröstningen i Storbritannien med en väldigt oväntad utgång i juni 2016. Så allt detta skulle man då kunna förvänta ledde fram till en kris för EU-samarbetet. Och det antyder Joakim att det gjorde. Och där är väl, håller inte jag riktigt med dig faktiskt. Du säger både i början och i slutet att flyktingkrisen fått EUs förmåga till samarbete och kompromisser att mer eller mindre kollapsa. Men det är ju sant om vi tittar nu på EU-valet att nationalistiska partier har gått framåt. Också partier som har som främsta målsättning att mindra invandringen. Men samtidigt skulle jag säga att det är tre andra saker som pekar i motsatt riktning. Att dels så blev det ju fortsatt de EU-positiva partierna som vann en klar majoritet i EU-valet. Men också stödet för EU-samarbetet bland Europas medborgare är faktiskt historiskt högt. Vi har, jag hade lite siffror.
Eurobarometern visar på 70% i genomsnitt av EU-medborgarna, eller av medborgarna i Europa, säger att de känner sig som EU-medborgare, identifierar sig med EU-samarbetet. Och det intressanta är att det faktiskt högst i Polen och Ungern, över 80%, länder som ju har inte alls velat ha en gemensam flyktingpolitik. Och EU-samarbetet har tuggat på, alltså man har varit beslutsfärg på alla andra områden precis som vanligt. Och Brexit-förhandlingarna, som man kanske skulle kunna misstänka skulle smyga in den migrationsskepsisen. Tvärtom, EU27 har varit helt enig om att man ska värna den fria rörligheten, de fyra. Och men där jag ger dig rätt är naturligtvis låsningarna på migrationspolitikens område. Det har varit väldigt svårt att skapa en gemensam asyl- och flyktingpolitik. Men det är ju inget nytt. Det har aldrig funnits någon gemensam flykting- och asylpolitik. Medlemsländerna har aldrig velat samarbeta runt detta. Så väldigt, eller snarare sagt skulle jag säga, inga spillover-effekter på andra områden. Då fanns det 2015, då fanns det dock en ny vilja till harmonisering av asyl- och flyktinglagstiftningen. Cecilia Malmström hade ju det här som portfölj innan, men hon lyckades inte få medlemsländerna till att ena sig om gemensamma kriterier för asylmottagande och så vidare. Men 2015, med den här krisen, så fanns det en annan beredskap. Och jag ska komma till vad detta ledde till. Jag ska bara säga att jag håller med om vad Annika säger också, att från vår bedömning är, för Joakim är inte säker på om migrationstrycket kommer att öka eller inte, liksom säga, å ena sidan och å andra sidan. Vi tror väl också att vi kommer att se en ökning av migrationstrycket och kanske en ny stor våg framöver. Naturligtvis är det omöjligt att säga när och hur, men som Annika pekade på, klimatförändringar, internet, sociala medier, man ser hela tiden levnadsstandarden i olika länder, så olika, är naturligtvis en dragkraft som är väldigt stark, och framförallt i Afrika, som Joakim nämner också, demografiska förändringarna. FN säger att vi ser en fyrdubbling av befolkningen i Afrika de närmaste 100 åren, och också det är ju så, det är inte de fattigaste som migrerar, utan det är ju de, när man får upp inkomsten något, det är då man har råd och migrera, så med också tillfälle till man får det så bra att man vill stanna i ursprungslandet. Men i och med att man, att levnadsstandarden kommer att öka i vissa länder, så kommer vi också se ökat migrationstryck. Så vad hände då sommaren 2015? Ja, det här kom ju som en stor överraskning för Europasamarbetet. Som Joakim sa inledningsvis, det är då vi ser de negativa effekterna, när det inte är kontrollerat, utan det blir en stor överraskning. Och många har betecknat detta som ett misslyckande för Europa. Och då kan man säga att det var ett misslyckande på, vill man att man skulle inte ha tagit emot så många, eller vill man att man skulle ha tagit emot många fler? Men faktum är, när man tittar på siffrorna, så är det ganska imponerande vad de europeiska länderna utan en gemensam politik tog emot. Bara 2016 så gav EUs medlemsländer asyl eller vidarebosatte från tredje land, alltså från land utanför EU, 720 000 personer. Och det är faktiskt 3 gånger så mycket som Australien, Kanada och USA tillsammans. Men vad man fallerade, hade det här varit jämnt, så hade det naturligtvis inte blivit en sådan lätt så upprörda känslor. Men problemet var ju att man inte hade en jämn fördelning mellan medlemsländerna. Vad har man gjort sedan dess då? Jo, vad gäller kontroll, som jag också säger att det viktiga är att ha kontroll, så att man vet vad man har att förvänta framöver, så har det gjort väldigt mycket. Här har det inte varit några problem att komma överens mellan medlemsländerna. Vi har nu en gemensam gränskontrollbyrå som ska leder till att vi ska ha en gemensam gränskontrollstyrka på 10 000 personer. Det här fanns inte 2027. Vi har en helt annan granskning och identifiering av alla som passerar EUs externa gräns. Här fanns ju de facto under en viss period ingen kontroll alls, till exempel vid den grekiska gränsen. Här har man nu kontroll på gränserna, och naturligtvis är detta centralt om man ska ha en inre marknad utan gränskontroller som fungerar. Nu har vi fortfarande i 6 länder nationella gränskontroller.
I början ville alla medlemsländer få information om de som passerade gränserna, men ingen ville dela med sig av sin egen information. Detta har också ändrats. Nu har vi en rad olika gemensamma informationssystem som kommunicerar med varandra. Europol har förstärkts och vi har en asylbyrå som också kan hjälpa medlemsländer. Man har en utvecklad dialog med länderna i Mellanöstern och Afrika, och det handlade inte bara om att deras befolkningar inte ska komma till Europa och söka asyl, utan det handlar ju om handelsavtal. Det handlar om biståndsinsatser, och man har också vidarebosättningsprogram. Det som Joakim talar om, att man ska vidarebosätta från länder utanför EU in till EU tillsammans med IOM och UNHCR, välja ut personer. Detta är blygsamt då. Vi har vidarebosatt 44 000 hittills, och man har ändå en överenskommelse att ytterligare 50 000 ska vidarebosätta till slutet av 2019. Naturligtvis fullständigt otillräckligt, men ändå ett embryo för att det här ska kunna utvecklas. Problemet då, det är ju omfördelningen, Dublinförordningen, som man inte lyckas då reformera. Och här kommer ju nästa kommission och nästa Europaparlament att få försöka hitta lösningar. Det finns 7 förslag som ligger på bordet, men 5 av dem har man ändå. Man har nått väldigt långt vad gäller kvalifikationsförordning, vad gäller direktivet om mottagande villkor, EUs asylbyrå att ytterligare förstärka den, om vidarebosättningsramverket, gemensamma kriterier, alltså för vilka människor ska man då acceptera personer från ett tredje land. Där har man i stort sett på de här 5 lagförslagen, säger man att vi skulle kunna klubba de här imorgon, här i medlemsländerna överens. Men de hålls gisslan av att man inte har då nått en överenskommelse vad gäller Dublinförordningen och något som heter asylprocedurförordningen, som fokuserar på att harmonisera asylprocessen i de olika medlemsländerna. Och här har funnits många kreativa lösningar att man ska kunna bidra på olika områden, från gränsen, internt, externt, så att man ska ha en solidarisk fördelning mellan medlemsländerna, inte bara genom att motta asylsökande. Men än så länge har inte det här gått i mål. Så detta blir fortsatt en utmaning. Så vad gör under tiden? Vad gör EU-samarbetet? Ja, det är åtgärder i ursprungsländerna. Som sagt, fortfarande bistånd, återsändandeavtal. Flyktingar, migranter av ekonomiska skäl har man då återsändande avtal med ursprungsländer att de ska tas emot. Fokus på Libyen, att få stänga lägrena i Libyen och att IOM och UNHCR ska få access. Grekland är också där man fortfarande problem med mottagande villkor på öarna, att man har inte fungerande asylprocedurer. Någonting som vi jobbar med grekiska regering och myndigheter med. Också fokus på laglig migration och integration. Det är ju det vi vill. Vi vill få en reglerad migration och fokusera på den här lagliga migrationen och integrationen. Men detta är ju fortsatt frivilligt för medlemsländerna. De måste själva, så att säga, bestämma hur många de tar emot. Detta ligger inte på EUs kompetens, utan det är medlemsländerna som bestämmer själva hur många de vill förbinda sig att ta emot. Men gemensamt kan ju då EU få. Skulle man ha ett gemensamt vidarebosättningsramverk, så kan man bestämma sig för att fokusera på vissa länder och regioner, och då blir ju effekten så mycket större om EU 27 eller 28 säger att det är mot de här länderna eller den här regionen som vi ska göra insatser. Mm. Där stannar jag. Tack så mycket. Stort tack. Mycket kort bara. Du höll ju inte med om att flyktingkrisen har sänkt EU-samarbetet. Det är ju mycket som pågår, många förhandlingar just nu. Men just den här frågan om omfördelningen, där framförallt Polen och Ungern inte vill gå med på att ta emot flyktingar. Hur avgörande skulle du säga att det på sikt ändå är att man kommer överens i den här frågan? Det är ju klart.
det har också talats om frivilliga arrangemang så att inte alla enhanced cooperation, att man går vidare ett antal medlemsländer där inte alla är med. Och det är klart att det, då är det kanske inte så allvarligt om man i början, det har vi på många andra, Evo-samarbetet, Schengen och så vidare, att man börjar, men det ska ju ändå vara en kritisk massa för att det ska ha en påverkan. Men det kanske inte gör så mycket om 2, 3, 4 länder inte är med från början. Mm. Vi återkommer till övriga frågor senare. Stort tack för att du var med så länge. Tack. Då så ska vi se om vi har Ulf Kristersson här. Välkommen upp, partiledare för Moderaterna. Då ska du få kommentera. Varsågod. Då trycker jag en gång till. Då gick det mycket, mycket bättre. Har man Katarinas jobb så måste man vara optimist. När man, vi som har själv att följa europeisk politik och tysk politik och fransk politik och brittisk politik och italiensk politik, vi inser att det finns många andra saker man kan bekymra sig också för EU och inte bara migrationsfrågan. Det finns ju alltid hopp i detta. Jag får jag först säga att jag tycker att det är väldigt roligt att få komma hit till SNS igen. Det blir många gånger genom åren och jag måste medge att det finns en och annan fördel att vara partiledare. Man kan till exempel oftare än tidigare påverka partiets politik. Det får ändå sägas tillhöra liksom själva poängen med det hela. Å andra sidan så får man mindre ofta än tidigare skäl att gräva ner sig mitt där man står. Läsa alldeles för tjocka böcker och delta i alldeles för långa seminarier. Och det ska jag säga, det saknar jag faktiskt. Det borde fler partiledare tvingas göra oftare. Uppskattade desto mer att vara här idag. Jag har 3 korta reflektioner. Den första sammanfattas enklast i kunskap, kunskap, kunskap. Det vill säga att det finns inga genvägar till att lösa svåra problem. Det vet vi sedan 100 år i Sverige. Den normala svenska metoden är att låta ett antal riktigt kloka människor skriva 1000 sidor offentlig utredningstext. Remittera den till Gud och hela världen och sedan landa i ett klokt beslut. Det är en underskattad gammaldags metod. Mycket bättre än Twitter. Den där måste man ta fasta på. Det betyder att man måste kunna prata även om svåra frågor på ett nyktert och öppet och transparent sätt. Inte ducka bara för att problemet verkar vara mer svårlöst än andra svårlösta problem. Migrationsfrågorna och de tillhörande integrationsfrågorna tillhör just de här riktigt svåra problemen. De kräver mer av den varan, inte mindre. Min poäng är att de senaste 20 åren har vi haft för lite av den varan i svensk politik på det här området. Det borde läras också långsiktighet och konsekvens, inte tillfälligheter. Vi har aldrig haft en riktigt genomtänkt migrationspolitik i Sverige, varken när det har verkat funka bra eller uppenbart har funkat dåligt. Men många tillfälligheter, många snabba ryck. Dagens dåliga snabba ryck stavas amnestier och ogenomtänkt liberalisering av anhöriginvandringen. Man kan tycka så, men då måste man tycka inom ramen för en genomtänkt helhet. Den saknas just nu. Vi har ett delansvar i Sverige för hur det går för människor i världen. Det ska vi ta på allvar. Men vi har också hela ansvaret i Sverige för hur det går här i Sverige. Det kan vi inte lägga ut på entreprenad till någon annan. Och så lever vi alltså i en demokrati och demokratin kräver ledarskap av de som leder i demokratin. Det betyder att man inte bara sträcker upp ett brött finger i luften och följer där strömmen går just nu. Men det betyder också betydande krav på legitimitet och folklig förankring också i det här politiska området. I den meningen är inte det här området skilt från alla andra politiska områden. Om det i längden saknas legitimitet och förankring, då kommer demokratin till slut göra revolt mot det som politiken uppfattar som sin egen rätt att fatta beslut. Slutsatsen av det första är alltså att den svenska rationalistiska politiska traditionen har väldigt mycket att ge även på det här politiska området. Låt oss återerövra den synen på ett svårt politiskt område. Min andra poäng heter integration, integration, integration. Det vill säga migration är första delen, men det går inte att, som vi ofta gör i Sverige, frikoppla migrationsfrågan från integrationsfrågan. Det må vara olika ministrar i regeringen, men det är inte olika delar av verkligheten. Det betyder att volymer och utbildningsnivåer har alltså betydelse av de som kommer hit.
Vi hade påpekat i boken 14-20% av alla flyktingar som kom till Europa kom till Sverige, men vi hade 2% av befolkningen. Det betyder att vi har tagit emot väsentligt många fler än många andra länder. Det här får konsekvenser, framförallt om det dessutom är så som påpekas i boken, att olika länder attraherar olika sorters migranter. Då kommer det här bli väldigt komplicerat. Enligt IFN så var Sverige nu sämst i Norden på integration till arbetsmarknaden, och det får också konsekvenser. Slutsats av detta kan ju inte rimligen vara att vi ger upp allt det vi uppskattar i den svenska samhällsmodellen och övergår till någonting som vi i grund och botten inte vill ha och inte uppfattar att svenska folket efterfrågar. Utan slutsatsen måste rimligen vara att understryka det som vi värdesätter i den svenska samhällsmodellen och se till att det fullt ut också implementeras med höga förväntningar på den som kommer till vårt land. Det är den rimliga slutsatsen. Och där ligger också betoningen som jag tror jag har sagt 5 gånger på seminarier i den här salen, social rörlighet. Jag skulle kunna leva med att det går sämre för många fullvuxna invandrare som kommer till Sverige än vad det hade gått för dem om de vore i en kontext där de hade alla komparativa fördelar. Om det bara gick riktigt bra för deras barn. Men det går inte riktigt bra för andra och tredje generationens invandrarbarn i Sverige. Det är den lackmustestet på duktiga vi är. Och min tredje och sista synpunkt är då framtiden. Precis som påpekas i boken så kommer antagligen trycket på migration att bestå. Det finns ingenting som talar för att det kommer försvinna i världen. Och då beskrivs det i boken här ungefär slarvigt uttryckt: höj inte murarna att klättra över utan ta bort incitamenten. Ja, det där låter lättare sagt än gjort. Det är ganska många incitament i vårt samhälle som jag tror att 99% av alla som bor i Sverige vill behålla. Och vi inte har några som helst ambitioner att ta bort för att det skulle minska motivet att komma till Sverige. Jag tror alltså inte att vi vill ändra på den grundläggande samhällsmodellen. Däremot kan vi vara mycket mer realistiska om hur mötet med den samhällsmodellen ser ut när man kommer hit. Och då tror jag att vi måste skruva lite grann i vår samhällsmodell. Några saker har vi lagt på bordet. Successiv kvalificering in till de svenska välfärdsförmånerna till exempel när man kommer till landet. Vi tillämpar bosättningsbaserad välfärd. Det är välkänt i EU eftersom vi ofta krockar med EU-systemet. Men det är inte av Gud givet att man ska ha allting från första dagen man kommer till Sverige. När vi i grund och botten menar att man jobbar och betalar skatt och då förtjänar tillgång till välfärden. Vi har lagt förslag på bordet ett bidragstak där de aggregerade bidragen man kan få i Sverige aldrig blir högre än den lägsta lön man skulle kunna få på ett arbete om man jobbar. För att minska risken att bidragen blir för attraktiva. Och vi har lagt förslaget på bordet att svenska språket måste vara den röda tråden från första mötet med Sverige hela vägen över till medborgarskapet. Att svenska språket är nyckeln in till att förstå Sverige, förstå rättigheter och skyldigheter, kunna vara en god förebild för sina barn som växer upp i landet. Och att just nu ska jag säga att kunskaper i svenska är ett akut problem för många människor att ta sig in i detta. Allra sist så borde vi fundera på hur många. Det finns säkert många för- och nackdelar med Australiens och Kanadas system. Men det finns något attraktivt i tanken när man faktiskt prövar. Hur ser vår kapacitet ut? Hur värderar vi vårt ansvar för resten av världen? Vad är vår skyldighet som ett rikt land? Vad är vår kapacitet givet det samhälle som vi har? Och hur riggar vi systemen så att den här kapaciteten används så bra som överhuvudtaget är möjligt? Allt detta tycker jag skulle vara en rimligt sätt för Sverige att möta detta. Inklusive diskussionen på EU-nivå. Hur fungerar den gemensamma asylrätten i praktiken? Politik handlar till sist väldigt ofta om nyfikenhet, om intellektuella utsvävningar och om visioner. Men jag tror också att politik måste handla om grundläggande förmåga till ordning och reda. Att staten på ett antal centrala områden garanterar sin befolkning fundamental ordning och reda som skapar tillförlitlighet till den förda politiken. Den saknas just nu på migrationspolitikens område. Tack. Då Ulf, då kan du ställa det här borta. Varsågod. Och så vill jag välkomna upp igen Joakim Röst, Annika Sundén och
Katarina Areskog som hon heter och ingenting annat. Jag har tydligen sagt något annat hela tiden. Jag ber om ursäkt för det. Tjena. Välkomna allesammans. Och jag tänkte, tjena. Joakim, när du har skakat hand färdigt med de andra panelisterna, att du kanske skulle vilja börja med att kommentera helt enkelt något av det som har sagts. Om vi börjar med, kan vi börja med kanske med Annika Sundéns förfrågan om lite mera, jag vill gärna att du ska utveckla lite, hon efterlyste lite mer policies kring hur man skulle kunna hantera detta på global nivå och även nationellt. Vad säger du om det? Ja, det vet jag inte om jag hörde att hon gjort. Nej, men vet du vad, för ovanligheten skulle ha jag något så mycket att kommentera vad de andra sagt. Det känns inte som att det är någon som har sagt något som försökte vända upp och ner på något som jag sa, eller, utan det har skruvats lite andra riktningar. Så man brukar ju ha massa saker att säga i det här läget. Men nej, jag har faktiskt inte det. Jag kanske kan ta fler frågor från publiken istället. Om vi börjar bara kortfattat då med det som, om vi ska börja med det som Ulf sa, att han efterlyste mer ordning och reda i politiken, en stramare migrationspolitik än vad vi har idag. Ordning och reda i migrationspolitiken. Hur skulle du bedöma den svenska migrationspolitiken idag? Är det betecknat av ordning och reda? Ja, men asylpolitiken är ju motsatsen till det naturligtvis. Att det är ju just den här rättigheten istället för ett mottagande av en bestämd mängd. Det är ju liksom definitionsmässigt inte ordning och reda, utan det är ju att lämna en väldigt stor osäkerhet om vad som kommer hända. Sen har vi haft ett kaos de senaste åren med en massa lösningar fram och tillbaka där man försöker kompensera för olika saker inom det här systemet. Och det är ju just en följd av att fundamentet inte är ordning och reda, utan att fundamentet är dels kanske logiskt konstigt, men också skapar stor osäkerhet om utfallen. Och då blir det att man får försöka å ena änden, oj nu måste vi göra något kaotiskt för nu kommer det alldeles för många, nu måste vi få ner. Oj nu tycker vissa att vi gick alldeles för långt, nu vill vi gå tillbaka. Men framför allt, det vi verkligen ser som skapar kaos i migrationspolitiken, det är att det finns en väldig massa vilja, det finns en väldig massa ideologi. Många vill hemskt gärna vara väldigt, väldigt generösa. Många vill hemskt gärna vara väldigt, väldigt restriktiva. Ingen av de här parterna har några skarpa verktyg för att komma dit de vill, utan de har trubbiga verktyg. Så då strider man som tusan om, ska man få återförenas med sin närmsta familj eller inte? Och jag vill inte säga att det är en oviktig fråga. Det är klart att det är en superviktig fråga för de familjer det gäller. Det finns inget viktigare för de familjerna. Men i relation till vad de partier som står på den sidan om den frågan och de som står på den sidan om den frågan vill uppnå med den här politiken. Alltså den blir ju proxy för hela den här volymdiskussionen som vi egentligen skulle vilja kunna sätta i ett beslut. Ja, vi tycker vi ska ta 10 000 flyktingar, så då säger vi det. Nej, vi tycker vi ska ta 20 000, så då säger vi det. Eftersom det skarpa verktyget inte finns, så blir det att man slår med de här trubbiga verktygen. Och då träffar man en väldig massa annat längs vägen när man svingar sin stora trubbiga på. Till exempel så träffar man de här stackars familjerna som inte återförenas. Mm. Du menar du också att det är så att säga ett föremål för mycket känslor och liksom att vi har mycket, väldigt, väldigt mycket vilja men inte verktyg att realisera den viljan. Vi kan inte ha en valdebatt där man kan stå på varsin sida om de olika frågorna och säga vi vill hit och därför föreslår vi det här och det här, och så säger andra parten vi vill hit och därför föreslår vi det här och det här, utan de står där och ja, vi vill hit och vi vill hit, men vi är bakbundna av asylrätten som gör att vi inte kan lägga förslag som ligger i enhet med det. Mm. Ulf Kristersson kanske vill påpeka, du står och nickar här. Nej, men det ligger nog någonting i det där, tror jag. Det tror jag. Nu kan man säga att det här är ju ett område som är laddat med känslor. Det ska man inte skämmas för. Det här är ju inte så vilken avloppsrör som helst i en kommunalförsamling. Och det tycker jag man ska ha respekt för. Men min poäng var bara att säga att vi har ju hanterat svåra saker förut i svensk politik på ett någorlunda upplyst sätt och med någorlunda fungerande diskussioner om vad som är rätt och fel. Ska man peka ut ett sådant ögonblick, bara för att understryka också min poäng, att det här är ju orsakat av många olika regeringar under mycket lång tid. Så var väl när vi övergick till en migrationspolitik som skulle vara, som det heter, rättssäker. Det var en proxy för att invandrarministrar skulle slippa fatta beslut i känsliga saker på regeringssammanträden. Och det låter ju väldigt bra. Och så har man domstolsprövning. Det betyder också att man i praktiken också avhände sig, ska jag säga, beslutsmakten. Och det där tror inte jag rimmar med en allmänt rättsmedvetande. Det är klart att de flesta svenskar uppfattar, vad är rimligt och realistiskt för Sverige som land att klara av?
Och så kan man diskutera om vi ska göra mer eller mindre. Men att, liksom, att nästan göra sig lite lätt impotent och säga att det blir som det blir. Det tror jag är en ganska dålig politisk hållning. Men det menar jag inte att man ska lura väljarna och tro att man är mer potent än man är. Det är klart att man inte råder över stora världskriser och sånt där. Men 2015 blev för oss en smärtsam påminnelse om att ytterst måste vi alltså fatta beslut som svenskar och Sveriges vägnar. Och det förväntar sig väljare i en demokrati att vi gör också. Mm. Och där tror jag, jag är lite rädd att det här, liksom, det här gummibandet mellan, liksom, mellan väljare och valda riskerar att gå sönder om man inte har respekt för detta. Mm. Annika Sundén? Men jag vill bara komma tillbaka till det här med policy-slutsatser och att Joakims slutsatser hamnar i det som handlar om flykting, migration och flyktinginvandringen och asylrätten. Men det som jag tänker också när man ser på frågan i sin helhet, det är ju att migration är mycket mer än det. Arbetskraftsmigrationen är den största migrationen i världen. Nu är även arbetskraftsmigration till Sverige och vi kommer behöva arbetskraftsmigration till Sverige för att kunna klara av vår kompetensförsörjning. Och då handlar det om policy som inte bara är inriktade på om en viktig grupp. Det handlar om en helhet och som också handlar om global utveckling och hur vi tänker kring handel och hur vi stödjer utvecklingen i låg- och medelinkomstländer att faktiskt generera så pass mycket sysselsättning så att man faktiskt kan försörja sig i de länder där man bor. För de allra flesta vill faktiskt stanna där man är och att man migrerar för man behöver försörja sig. Det är ju precis som jag tror vad du som sa Katarina, att det är när man får lite inkomst som man faktiskt kan börja röra på sig. Man rör sig först från landsbygden till stan och sen till en närliggande land och sen internationellt. Så det är det jag tänker när man tänker på migration som helhet. Mm. Inte det att inte flyktingmigrationen och invandringen är viktig och svår, inte det jag menar. Men ska vi greppa det här så måste vi se till helheten. Mm. Joakim? Ja, bra, nu är jag med. Och här framhåller jag ju faktiskt Sverige som ett föredöme i boken. För vi har ju vad som idag, tycker jag på goda grunder, ofta kallas för västvärldens mest liberala politik för arbetskraftsinvandring. Idag kan du, om du efterfrågar en person och du inte hittar den personen i Sverige och du inte hittar den i resten av EU, så kan du förhållandevis enkelt hitta den personen var som helst i hela världen och den kan invandra hit relativt enkelt och börja jobba. Så vi har ju liberaliserat längre än vad någon annan har gjort när det gäller att skapa möjligheter för arbetsgivare att fylla luckor som de vet om att de har. Så det enda som egentligen kvarstår för Sverige, det är ju det som jag belyser också är svårt för alla, att sen finns det ju ett litet fåtal uppgifter som alla i hela världen skulle vilja ha mer av. Alltså de där som är smartast och bäst och duktigast på att göra det svåraste i hela världen. Och som alla skulle vilja ha. Den globala talangjakten. Ja, och som alla försöker få mer av. Sverige har hittat på lite olika sätt att försöka med generösa skatteregler för utrikesfödda som jobbar på särskilda jobb. Jag kan inte detaljerna exakt. För att försöka. Andra länder försöker med andra saker. Men liksom poängen är att alla försöker. Och det är inte jättelätt att svänga ihop en politik för att få hit jättemånga fler. Vi är nog ganska duktiga i Sverige, tror jag, jämfört med kanske en del grannar och så, ändå jobbar en del. Och vi är ju rätt innovativa och har mycket så här. Men det, om vi liksom bortser ifrån det, så det tog jag inte upp här också, men jag håller ju fram Sverige också som ett exempel på hur långt man kan liberalisera arbetskraftsinvandringen utan problem. Så länge man har kontroll på arbetsmarknaden. Alltså kontrasten mellan, om vi nu släpper flyktingarna och tittar på USA istället. Där är det inte flyktingmigration de bygger sina murar för. Utan det är ju arbetskraftsinvandring. Så de bygger murar för att mota bort arbetskraftsinvandrare. Vi har inte några murar runt Sverige. Det går jättebra att resa ifrån Bulgarien till Sverige utan att passera en enda mur. Då reser du över ett genomsnittligt inkomstlönegap som är ungefär lika stort som det mellan USA och Mexiko. Men det kommer inte en massa bulgarer hit och jobba svart. För den sakens skull som vi behöver bygga murar för att mota bort. För vi har kontroll på arbetsmarknaden. Det är vad som skiljer Sverige från USA i den bemärkelsen framförallt. Vi har så bra kontroll på arbetsmarknaden att vi slipper bygga murar. Har man så bra kontroll så är arbetskraftsinvandringen i princip, jag säger inte att vi inte har en enda illegal invandrare i Sverige, men som inte är någon som har fått avslag på en asylansökan, men i princip så är arbetskraftsinvandringen då självreglerande. Har det svenska exemplet visat. Det är rätt häftigt.
Därvidlag har Sverige lyckats där. Kort Katarina, och sen ska vi släppa in publiken. Nej, men det är uppenbart att Sverige kommer ju inte ensamt att lösa det här, utan man måste arbeta internationellt, och närmast det är kanske EU-samarbetet. Och i det, om man tittar på Joakims lösning, så tror jag tror aldrig att man kommer att förhandla bort asylrätten eller Genèvekonventionen. Det är politiskt omöjligt. Så vi kommer att ha flyktingar, tror jag, över förutsägbar framtid, som kommer på livsfarliga sätt, tyvärr, till EUs yttre gräns. Och vi måste hantera detta på något sätt. Och därför tror jag att man måste nå en överenskommelse om det här omfördelningssystemet. För då kan ju de facto EU ta emot så många fler. Inte att vi ska ta emot alla, men vi kan ta emot betydligt många fler utan att det påverkar våra samhällsmodeller. Och i tillägg till det så kan vi ju faktiskt reglera arbetskraftsinvandringen. Där kan vi bestämma själv. Så om du har ett paket där du kan ha en omfördelning, du kan ta emot många fler än vad vi gör idag genom en jämn omfördelning. Arbetskraftsinvandring kan vi reglera. Och sen jobbar du med de här länderna. Då har du ett ganska attraktivt paket för ursprungsländerna. Sen jobbar du med handelsavtal, du jobbar med bistånd för att sätta tryck på dem, att hjälpa dem i de här länderna som vill migrera, som inte hittar någon vettig framtid. Du har ganska potenta, vill jag ändå säga, vi säger att vi inte har några verktyg. Jag tycker EU har verktyg att ha en dialog som kan sätta press på de här länderna att skapa bättre social jämlikhet i ursprungsländerna. Mm. Ja, Joakim, du får besvara väldigt, väldigt kort. Notera när det gäller det här med asylrätten att jag vill gärna stå på två ben samtidigt när jag pratar. Jag vill säga att så länge Europas befolkning är så klar och tydlig med att man inte vill ta emot alla som skulle komma om vi gjorde det fritt, så behöver vi hitta ett annat system för att reglera. Men jag säger ju också samtidigt att vi skulle kunna ta emot varenda flykting som finns i världen idag utan att ens komma upp i närheten av de nivåer på antal flyktingar per capita som redan finns i Sverige. Så Sverige har ju redan visat både ekonomiskt och socialt att egentligen är inte problemet så här stort. Men så länge folk i gemen inte håller med, så är frågan, ska stå och skrika det i 20 år eller behöver vi acceptera verkligen som den är och försöka bygga politik utifrån det? Jag vill gärna stå på bägge de benen samtidigt. Välkommen till klubben. Vi kan släppa in en fråga. Vi har flera som viftar längst fram här till att börja med. Och du får presentera dig och fatta dig relativt kort. Jonas Rycklund från Svenskt Näringsliv. Joakim, och det var flera i panelen som var inne på det här med hur ekonomiska skillnader är det som driver mycket av migrationen. Och samtidigt är det så att de globala inkomstskillnaderna, de har ju minskat. Så att den kraften kan ju tyckas vara något mindre. Men uppenbarligen är de tillräckligt stora för att vara väldigt drivande. Men det jag undrar från Joakims sida, det är då, hur ser du på teknologiska förändringar som underlättar migration, till exempel kommunikationsteknologi? Hur pass mycket påverkar det för att underlätta de här strömmarna? Mm. Jo, men jag pratar igenom lite grann i bokens sista kapitel här, olika saker som påverkar hur många som vill röra sig. När fler lyfter sig från den allra lägsta inkomstnivån så leder det ofta till mer och inte mindre migration. För är du tillräckligt långt ner så har du inte ens råd med flytten. Så det kan, en inkomstökning kan gå åt bägge hållen då, beroende på om det påverkar så att säga inkomstgapet eller kostnaderna mest. Teknologiska förändringar gör ju naturligtvis mycket. Jämför hur kostnaden för en flygbiljett och hur lätt det är att hålla kontakt med familjen hemma, så jämfört med om du migrerade från bortre Asien till Europa på 60-talet och idag, är ju jättestora skillnader. Vad man ju kan säga samtidigt, så man kan ju få den här känslan av att vi liksom är på någon sorts exponentiell bana som bara ska leda till mer och mer och mer migration. Men faktiskt så ser det ut som att migrationen minskar från den övriga världen till västvärlden. Inte mycket, men kanske lite i alla fall. Inte supersäkert, men ändå mer troligt än inte. Så vi har alla de här faktorerna som ser ut som att de borde kunna leda till bara mer och mer och mer. Men vi ser det nog inte hända än. Och anledningen, tror jag, till att vi inte ser det hända än, det är ju ändå att på något sätt, de här modellerna för ja, men hur ska det bli, hur ska pushfaktorer orsaka mer eller mindre migration? Ja, men på något sätt, i andra änden finns ju politiken och reglerna, och det är inte så himla många som tycker att det är så attraktivt att migrera illegalt i alla fall. Det är ett antal miljoner som har gjort det till USA. Det är ja, beroende på om vi räknar flyktingmigrationen när den sker eller inte som illegal först för att sen legaliseras när man söker asyl. Så är det ju några miljoner som har gjort det till Europa också. Men de allra flesta föredrar ju att låta bli så länge inte
så länge man inte har riktigt extremt starka skäl. Så jag tror att det händer saker med de här andra faktorerna. Vissa utvecklas i en riktning som talar för mer, andra för mindre migration. Men om något ser ut som att den minskar, och i slutändan så väljer vi politik där vi faktiskt, som vi faktiskt kan välja, där vi effektivt kontrollerar incitamenten, så är det i slutändan vi som bestämmer och inte inkomstökningarna och teknologin och de andra sakerna. Annika? Nej, men jag håller inte med om att vi ser ett minskat tryck på migration. Vi kanske ser ett i siffran när du bara tittar till nord och till västvärlden. Tittar på migrationen syd-syd mellan låg- och medelinkomstländer, så ökar den, och där finns det ett ökat tryck på migrationen. Framförallt för att Afrika söder om Sahara är en så ung nation. Så det är inte bara, det är av ekonomiska skäl, men det är väldigt demografiskt drivet att det inte finns sysselsättning för den unga generationen. Och den rör sig nu inom, det finns ju mycket migrationskorridorer i de afrikanska länderna. Vi har inte sett det komma till Västeuropa än. Mm. Och samtidigt tänker jag då, fattar mig väldigt kort hela tiden, men samtidigt som att vi också ser en ökad frustration hos många i västvärlden, väljare, människor som inte vill se detta. Men hur ska man hantera det? Hålla med Katarina här, att då är det ju det här samlade paketet, att vi behöver arbeta med låg- och medelinkomstländer genom handel, genom bistånd, genom att stötta samhällsbyggnad, genom att stötta utveckling av mänskliga rättigheter, så att man faktiskt kan leva kvar i sitt land. Det är det som är den långsiktiga politiken som kommer göra att migration, och att det är det som kan, ja, utveckla det, att migration verkligen kan bli den positiva utvecklingsfrågan. Och gör vi inte det, så tror jag att det kommer bli problematiskt. Det är en lite speciell europeisk dimension tycker jag också. Det är att man ska hårda något. En del hoppas att EU ska lösa alla problemen åt oss nästan. Det har funnits sådana antydliga debatten liksom att det här måste göras på EU-nivå, och därför så här, fattar vi inte besluten själva. Andra misstror EU om varje förmåga att göra någonting överhuvudtaget. Men ärligt talat så är det så att innan vi idag har en gemensam europeisk ståndpunkt om hur man ska fördela flyktingar, asylsökande mellan olika europeiska länder, det är så uppenbart långt bort innan vi är där. Och därför att historien hade mycket större betydelse i många länder än vi trodde när de blev medlemmar. Det betyder ju inte att man ska ge upp idén att det finns uppenbara gemensamma uppgifter. Gemensamma gränser är bland annat uppenbart så. Vi har alltså en gemensam gräns som för de flesta också var själva förutsättningen för att upphäva de inre gränserna. En första helt central uppgift för EU vore att skydda den gemensamma gränsen och se till att man inte kommer in utan att ha passerat den gemensamma gränsen. Det måste inte betyda att alla länder tvingas ta emot flyktingar. Man skulle åtminstone få ordning på det som enskilda länder, i praktiken Grekland och Italien, inte kan lösa själva. Mm. Gemensamt arbete. Mycket kort fråga hinner vi med som slutfråga här. Ja, tjena. Det är Torbjörn Holle, LO-ekonom här. Joakim, jag har gjort ett fantastiskt jobb för att belysa de här siffrorna. Men så ställer du frågan så här, men hur kan människor vara upprörda trots att makronivån visar på väldigt små effekter? Och jag delar helt din bild att på makronivå så är det väldigt små effekter. Men problemet är att det finns ju en fördelningseffekt av det hela. Alltså att kostnaderna fördelas ju inte jämnt. Det gäller till exempel när det gäller löner. För de flesta så är invandring positivt. Men så finns det de grupperna som där pressar löner. Eller skolorna, de flesta skolorna är helt opåverkade av invandring såklart. Förutom de 10% där 50% av invandrarna går. Alltså det finns väldigt stark fördelningspolitisk effekt av detta som jag tycker du tyvärr underskattar lite grann i dina kommentarer som du gör nu på scenen. Joakim får kommentera detta. Ja, det är inget jag förnekar. Jag kan inte säga allt på 20 minuter. Det får inte stora makroeffekter, men däremot för enskilda områden så har det stor betydelse. Mm. Joakim, slutligen. Nu har du gjort det här och med 10 års forskning. Vad är det framförallt som behöver forskas på framöver i detta område för att förstå det här området bättre? Ja, nu får jag avsluta med den stora pessimismen här. Nej, vet ni vad? Jag har faktiskt landat i att jag tror att den här boken kommer stå sig rätt länge. Det har forskats väldigt mycket på det här de senaste 10-15 åren. Vad jag tycker jag landar i när jag går igenom det här riktigt ordentligt, det är att jag tror att de flesta av de här forskningsområdena börjar nå vägs ände. Det finns en gräns för hur mycket nya smarta empiriska strategier och speciella historiska case vi kan titta på för att dra slutsatser. Så min förutsägelse är, alltså definitivt, vår kunskapsnivå idag i forskarsamhället är betydligt bättre än vad den var för 10-15 år sedan. Men jag är långt ifrån säker på att man kommer säga samma sak om ytterligare 10-15 år. Det får bli sista ordet. Stort tack för att ni var med, Stefan. Välkommen upp.